vi se. Här kommer bobussen. Kom här, bobussen. Här kommer han. Där kommer han. Bobussen. Där kommer han. Hej Lennart! Då kommer bussen bak dig. Bobussen. Då har du bobussen bak dig. Bobussen. Har du kört den någon gång? Har du kört med bussen någon gång? Bussen bak den där. Säg, har du kört? Nej, där. Bokbussen, där bak den. Den ja. Jag har köpt mig till Gunnar Sko igen. Ja, det ska du göra. Jag har köpt mig till Gunnar Sko. Ja, det är bra det. Men du, du boxar förut. Du boxar mycket förut. Ja, jag tränar lite grann i Sparta på Koksgatan i Stockholm. Du tränar boxning alltså? Ja, tränar lite bara. Ja, men vem tränar du med? Ja, det var Ingo. Bara att slå på bollarna där. Ingmar Johansson? Nej, nej. Vem? En annan känner, då? Ja, Troy Patterson? Olle Tandberg kände jo, jag. Jo, det. Vad fan. Ja. Så kände jag Olle Tandberg. Jag hade hans hantel en gång. Han hade en 10 kilo hantel som jag fick en gång. Ja, han var målarmästare han. Var det han? Och den handen var gjort av tre handtag. Ja. Fick i Norge. Ja. Var han var svensk mästare? Han bodde ju på Skurö. Han var svensk mästare? Svensk mästare, ja. Ja, vad tung var han tror du? Ja. Vad tung var han? Mycket vägen. Ja, han är tungviktare. Ja, det var han, ja. Du spärrade mot han. Kunde du ta den tror du väl? Nej, för flöjfall. Va? Han kunde du säkert ta den. Och han var en gammal boxare. Han nog. Han såg gammal ut här. Han är box. Alla boxar i stan. Farligaste farliga i stan då. Ja, ja, ja. Du är bäst i det. Ja, ja, ja. Vi ses sen på torgen. Ja, ja. Är du med foten då? Jag är bättre nog. Det är bättre. Jag har fått ur flisarna. Ja, det är bra. Tack. Hej då. Hej då.